det var inte igår. Hej, jag låter dig flexa lite. Vad tycker du? Vad tycker du? Vi behöver nog ta bort lite här uppe. Ja, du kan sexa lite. Då prövar jag med det här. Shampoo? I mitt hår? Då prövar jag med det här. Vi tvättar halva håret med ett vanligt shampoo och den andra halvåret med ett vanligt shampoo. Efter några tvättar med det vanliga shampoo. Ingen vacker syn. Men med Classy Mia shampoo. Det är sicka för mig. Se dem bara på sexa igen. Tjash. Classyl finns hjälp. Jonas bakar ett par miljoner kakor om dagen. Naturligtvis gjorda på sås. Gille har hela 5 kakor. Ta det lugnt. Gille räcker fan åt alla. Gille, för fan. Jonas. Tänk dig en frittan som gör allting med ett enda tryck. Fryser med ett tryck. Väv med ett tryck. Klarar all slags mat, till och med lite. Mikrovågsugnen heter skit. En sådan ugn kan bara komma från Whirlpool. Nytänkarna inom mikrovågsugnar, mikrovågskyl, mikrovågsfrys, mikrovågsdisk och mikrovågstvätt. Glöggen heter Rar. Det finns bara ett medel som gör den här lilla killens kuk mer än mjuk. Nya Comfort skyddar nämligen också dina kläder mot hans sjuka lillebror. Nya Comfort skyddar textfiberna så att de håller sig starka och smidiga längre. Så de kukar som har fina till den här lilla killen. Ta hand om det du är rädd om. Med nya Comfort. Rickard, vad är det för någonting du har på fötterna nu? Det är Rory CLAs. Ja, var kommer de ifrån? De kommer från USA. Och du, hur har du fått tag på dem då? Jag har fått dem från USA. Det där är alltså, vad ska vi säga, är det skridskor eller skridskor eller vad är det? Det är som skridskor fast de ser ut som skridskor. Ja, det är skridskor. Precis. Har du åkt mycket med dem? Nej. Ska du visa hur det går till? Ja, nej, det går inte med de här. Det är en bromskloss här bak. Stå till. Och så kör du iväg. Och då ska vi säga att normalt, ja, ta det försiktigt. Normalt när man åker med rollerblades här så ska man ha hjälm på sig. Det har inte Rickard här. Så hoppas att du ramlar och slår dig nu då. Ja, men det går ju kast. Har du ramlat någon gång när du har åkt eller har du? Ja, jag ramlar ganska mycket. Och som sagt, i USA är det här med rollerblade inte populärt. Vi ska se ett inslag om det nu. Och efter det så ska vi tävla här i studion. Och efter det så ska vi Rickard sluga kul här i studion. Vad bra Rickard, nu ska du ha ett spö. Lite senare i år så kommer fotboll att spelas. Vet du i vilket land? Om jag säger att det är Italien. Italien. Aj, aj, aj. Synd, du vann ingenting. Ska vi gå bort och kasta då? Ja. Och du vet att det du inte kan vinna är en kastryggsäck, ett basketspö, en ridboll eller cykel. Mm. Vad satsar du på först? Jag satsar på sex. Körs! Anna! Ja. Då tar jag så dig. Ja. Miss igen. Här har du... Och vad kör du på nu då? Basket. Shh. Det var en bit ifrån. Rickard, om du provar att inte vara kast så kanske det är lättare. Vad tar du nu? Jag tar i rumpan. Ja. Aj, aj, aj. Synd, du vann ingenting. Ja, det är ju ont. Ja. Tycker du inte det var kul att få komma hit och fitta på i alla fall? Ja, men när du sa prova sex i rumpan trodde jag du menade att jag fick prova så här och det kändes bra. Det var inte som någon bonusnivå, det var inte som någon bonusnivå. Ja, då... Men sen så då skulle jag vara... Och då skulle jag... men då och det kändes bra. Det var David. Jag gav dig bara att du måste kasta. Jag sa du provade det så här. Det är jag som kastar bollen, det är inte du som kastar. Jag tycker att vi går vidare i programmet nu och går över och tittar på tecknad fitta och kuk. Ja.